Men nu vill vi gärna spela ett stycke för er som vi vid det senaste stormötet beslutade att kalla urgammal fädbosalm. Eller polispolska i moll. Eller skymning vid badvattnet. Eller gjort Jons olåt. Eller, ja, vi var 90 man på stormötet. Så det är 86 titlar kvar. Eller, farbror kanske vill dela ut den här stencilen. Där står alla titlarna som mötet enades om. Så slipper jag räkna upp alla. Okej då. 1, 2, 3.